man kan stoppa plundrarna i välfärden? Tror man inte att man kan vinna kollektivavtal åt alla? Då underlättar man för dem som säger att vi kanske ska begränsa invandringen. Självförtroendet har fått sig en smäll av klassförräderi. I det korta perspektivet är att privatisera. SD kan bara stoppas genom oss här, ni här. Och det handlar inte bara om att vi ska ropa krossa rasismen, för det ska vi göra. Vi ska också ta kampen för asyl. Vi ska bygga asylkampen. Vi ska kämpa för skolorna. Vi ska vara välkomna. Thank you.
välkomna.